Ja, då ska ni vara hjärtligt välkomna till Vilse i min egen trädgård. Idag jag tänkte vi skulle börja med ett tittarbrev. Det var Maria Koste från Gävle som har skickat in det. Ja, Maria, du är verkligen en helt crazy tjej. Idag har vi även en naturvetenskaplig sensation i programmet, nämligen den här skalbaggen. Och det här är ingenting man hittar i sin vanliga trädgård hemma i Bromölla. Utan den lever uteslutande på de tibetanska bergssluttningarna. Och den har en medellivslängd, mina damer och herrar, på 800 år. Just det här exemplaret har en fastställd ålder på 650 år. Och bredvid mig här står professor T. Ljungstedt. Han ville att jag skulle nämna hans namn. Han har efter mycket omfattande övertalning fått låna det här exemplaret från The Dalai Lama Foundations världsutställning som i dagarna har nått Stockholm. Men för att förstå innebörden på dess religiösa symbolik och betydelsen för de tibetanska munkarna, så ska man titta på själva ryggskölden här. Och har man tur och tittar riktigt noga så kan man se att där ser man en Buddha-liknande silhuett som avtecknar sig på en svans på attlar här. Vi kan se någon parnings, kanske locka på en det börjar ryka här. Oj, oj, oj. Ja, nästa vecka ska vi prata om hur man kritar en fotbollsplan och hur man blir vän med sin komposthög. Blir han ledsen, tror du, av det här?